din första lek, ballongleken. Mm-hmm. Du ska först få dra en lapp med nummer på. Och du ska hitta den motsvarande ballongen. Sen ska du poppa den, hitta gåtan på insidan och svara på gåtan. Okej, okay, en flerstegsraket. Ja, yeah, mm. Exakt. Då ska du få plocka en lapp. Okej, okay, så tiden startar när jag... När du har läst upp den första lappen. Okej. Okay. Fem. Fyra. Ja, yeah, okej. Okay. Ska du hitta fyra. Jävlar, fyra, fyra, fyra. Nummer... Tre. 48. Alltså, leta är min sämsta sport av alla sporter. Två. Fyra, ja! Hoppa den! Hoppa den! Hjälp! Vad blir blötare ju mer du torkar? Vad tillhör dig men används mer av andra? Med vad börjar natten och slutar dagen? Vindrutan på bilen kanske? Om det regnar? Nej. Först tänkte jag på min röst, men den används ju av mig. Ja. Vill du ha en ledtråd kanske? Din första. Ja. Tänk ljud. Tänk ljud. Mitt utseende tänkte jag på, men det används väl också av mig. Ja. Ja. Mm. Jag får nog ha en ledtråd tror jag. Okej, okay. Det finns i ditt hem. Min själ. Nej, inte riktigt. Nej, okej. Okay. Nej, jag behöver en till. Okej, okay, min sista ledtråd är tänk en bokstav. Din första ledtråd är... Det är något dina föräldrar har gett dig. Något dina föräldrar har gett mig. Mina gener. Jaha, men en. Mm-hmm. Ja. Någonting med vatten. Mitt namn. Rätt. Ja! Bravo. Disktrasan. Ja. Va?